Ja. Kära ni, vilken vecka. Vilken vecka. Fantastiskt. Det måste man ju ändå säga. Det händer lite saker. Det händer ingenting. Inga alls. Inga alls. Nej, nej. Nej, men det beror på hur man ser på tillvaron. Vilken bild av verkligheten man har. Vilken syn man har på sin på sig själv, alltså sin självbild. Vilken känsla skapas av den självbilden. Mm. Accepterar man att man inte är Gud, eller kämpar man allt vad man kan för att bli Gud? Det är inte samma sak som att kämpa med att försöka bli bättre som människa. Det är lite annorlunda faktiskt. Det är att inse sin egen ofullkomlighet och behovet av att ständigt försöka förbättra sig. Ja, det är ju fantastiskt. Fantastiska tider. Ni är fantastiska. Så är det. Vi skriver den 5 augusti 2022. Den sista vardagen den här veckan är vi framme vid nu. Och som alltid på fredagar, då är det dags för ett... Ja, är det inte fantastiskt så säg. Och som vanligt, ni ska ha det största av tack för allt ni gör i det här. Det är ni som utgör den förändring som vi vill se i verkligheten runt omkring oss. Det är ni alla människor som följer den här kanalen till exempel. Och det är alla de människor som ni drar med er i sin tur. Det är där utvecklingen av samhället har sitt fundament. Ni är fantastiska. Ni ska ha ett jättetack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha ett jättestort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se, och ni ska ha ett jättetack för att ni hakar på telegramtjänsten, och som vanligt att ni följer då underpoddar och rekommenderar de här Free People's Movement. Ja, det är viktigt alltså. Det är den anglosaxiska delen av världen som är lite större än den skandinaviska och svenska. Ja, det är deras steg in i det här. Och ja, vi har ju kommit fram till ett slags moment 22. Och det kan man ju tycka är lite märkligt. Moment 22, det är som ett X22 kanske, vad vet jag. Det finns en amerikansk kanal som heter så. Och de har nu kommit fram till på den kanalen att det förefaller vara på så vis att allt det här är riggat och planerat och så vidare. Och att det dessutom är så att de här statscheferna och ledarna för en massa länder samverkar koordinerat för att motverka den djupa staten som de har i sina respektive länder i varierande omfattning och tappning. Och det här har funnits väldigt, väldigt, väldigt länge. Mm. Ja, det här är konstigt alltså. Det kommer just det här året också, 2022. Det är extra lite, ja, paradoxalt skulle man kunna säga. Lite fantastiskt sådär alltså. Ja, det handlar om ekonomi till exempel. Och det handlar om våra folkvalda inte minst. Och de är lite nervösa nu. De har kanske inte förstått själva vidden av det här som pågår och som sker omkring oss, den omvärldsutveckling som kommer att styra vår inrikespolitik för evärdliga tider. Och det kan man ju tycka är tråkigt för, men samtidigt så är det ju någonstans så här att har man nu valt en gång att valsa eller tillbe, då ska jag väl säga valsa i den meningen ljuga alltså, och tillbe då den filosofiska materialismen eller så, egen nyttan där då, med den falska solidaritetens altare som Torsten Othin en gång
så förtjänstfullt uttryckte saken. Ja, då är det ju som det är. Och kanske det vore bra att folk faktiskt förstod lite grann om hur lite de här folkvalda egentligen har att säga till om. Hur är det egentligen med röstlängderna i Sverige? Är det så att det finns falska röstlängder alltså? Vem är det som kontrollerar det och ansvarar för det? Det ligger ju inom ramen för skattemyndigheten i alla fall, så mycket kan vi säga. Valmyndigheten och sådär. Mm. Är det verkligen säkert att de inte... Är de inte ärliga med det, finns det chans och möjlighet att de här används i andra sammanhang, i politiska sammanhang rent utav. Mm. Det skulle du kunna göra. Mm. Kan det ha medfört olägenheter för individer som har uttryckt sig i termer av att det här med djupa staten är inte särskilt lämpligt för samhällets vidkommande. Mm. Vad brukar man kalla sådana som gör det då? De blir rättshaverister alltså. Mm, sådana här saker. Men det är ju förargligt nu om det visar sig att det faktiskt har varit och förhåller sig på så vis. Det kan ju vara så illa att det här finns dokumenterat rent utav alltså. Det skulle ju kunna vara så jävla dåligt för de inblandade, vill säga. Mm. Inte i den meningen förorättade, utan de som har i akt och mening betett sig på ett sätt som har gynnat den djupa staten i så motto. Det verkar ju oerhört tråkigt helt enkelt, måste man ju säga. Ja, och jag vet inte, vi har storfrämmande igen alltså. Mm, fint folk är här alltså. Mm. Det är ju lite konstigt, den här USS Arlington, uppkallad efter 9/11 där och Pentagon. Vem var det som hade hand om det här molnverksamheten? Var inte det någon amazonisk historia också? Det är inte någon Amazon Web Services. Finns inte det sammankopplat på något vis med något bolag? Ett svenskt telekombolag tror jag det är faktiskt, som heter Ericsson. Finns ingen sådana kopplingar finns. De beskriver visserligen det på sina respektive hemsidor, både Amazon och Ericsson. Men det behöver ju inte stämma för det. De kanske bara skarvar för att göra sig märkvärdiga, lustiga. Eller kan det vara så att det har varit stacklat under väldigt lång tid alltså? Mm. Kan det vara så att det här USS Arlington är någon form av ledningsfunktionsfartyg, alltså ett stabsfartyg i de där sammanhangen? Mm. Tänk att de ska ligga så nära Kaknäs. Så tokigt. Ja, ja. De kanske kan ha direktsänd från Skeppsafton, allsång. Vem vet? Ja, det får man väl se om det blir så. Eller om det visar sig att det blir något annat alltså. Och jag tycker det är tjusigt det här med Arlington ändå. Och det tyckte faktiskt... Ja, Mr. Snakemore hörde av sig på en sväng där och tyckte det också. Alltså. Och det här med Kaknäs och kontroll över Rakel och det här VMA-historien, alltså Terracoms verksamheter. Det är ju liksom lite centralt det där när man ser det till informationshantering, skulle man kunna säga, va? Mm, lite grann. Och Kaknäs har väl dessutom varit stängt då sen, vad kan man säga, det är i alla fall samma år som någon hamnade under amerikanska justitiedepartementets fögderi. Kan det vara en slump kanske, eller nej? Ja, man vet ju aldrig med såna här saker. Det kanske ser ut som en anka, går som en anka, låter som en anka, smakar som en anka också när man äter den och såna här grejer. Men vem vet, det kan ju vara en enhörning kanske. Ja, eller en myrslok rent ut sagt. Det får vi väl se vad det lider. Och det här har man naturligtvis gjort i det dolda. Vad sa Donald Trump nu? Hur var det? Vad var det han skulle införa för någonting i militära doktriner igen? Ja, det var överraskningsmoment. Vad konstigt. Man talar inte om vad man ska göra. Man torgför inte det medialt i de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna som så att säga springer den djupa statens ärenden. Men de är ju lite klena just nu, de där, det här med då tjallarhornet och det här. Mm. Och som sagt, nu konvergerar det ihop här. Amerikanerna är i kapp
i den delen. De är lite kvar efter på det här med vem som egentligen har haft hand om det här i Pentagon och de delarna som sker här på den skandinaviska teatern. Men det får vi ha överseende med. Vi kör det vi gör så att säga, för det måste göras. Och ja, sen kommer det här så att säga att slå in här, och det kommer att ha med valfusk att göra. Det amerikanska valet. Ja, de amerikanska valen. Tänk vad konstigt. Men det vet inte jag om vi har sagt någon. Men nu kan ni komma ihåg det efter den här gången då kanske. Det kan vara så faktiskt. Ja, och det här med ockupationslagar, det här med ockupationer, det är ju för märkligt alltså. Man får ju känsla av att det är rena rama detaljstyrningen alltså. Och det här med FISA i USA och FRA-lagen och ja, finanskrisen 2008. Det är lite grann som Ivar Kryger kan man säga där. Och ja, det är ju lite så märkligt kan man ju tycka då, att man väljer att stifta lagar om allt det här då helt plötsligt. Helt plötsligt. När man har kört i mörkt i 100 år innan. Varför kom man på det för? Vill man vara schysst liksom, en lite fair game? Fair sportsmanship alltså. Ja. Den nobla konsten, eller vad ska man säga? Jag vet faktiskt inte, men det är väl liksom... Det är fredag. Fredagsmys. Ja, man vet ju inte så mycket då. Jaha. Och vi kommer ju ihåg det här med Snowden. Ja. Innan Admiral Rogers tillträdde. Ja, just det. Och sen var det här med Assange, ja. Claes Borgström. Anna Ardin. Broderskapsrörelsen som sedermera bytte namn. Hela jävla gänget sprang runt och krälade i hon, den där, vad hette hon? Någon psykolog, va? Med förträngda minnen. Jag vet inte. Men hade hon att göra med någon liten rättsskandal där kanske? Och där var ju han, Borgström förresten, han var ju företrädde den här som blev utsatt för den här rättsskandalen. Han hette Kvick, va? Tror jag det var. Ja, just det. Margit Norlander, ja just så. Ja just det. Och konstigt det här alltså med det här bolaget Palantir som heter likadant som den där bloggen jag har. Och som jag inte fick döpa till Palantir. Inte ens TH fick jag använda på PRV, och det var ingen som ville förklara varför. Det här var ju början på 90-talet alltså. Det var ju konstigt. Hur kunde det bli så här? Det var bara omständigheter som kom till någonting som visserligen hade hänt, inträffat och skett. Alltså, men ändå var det våra helt grundlösa grejer. Alltså, det var ingen som hade tänkt så. Det bara blev så ändå så att säga. Det bara blommade ut så här. En härlig doft av viol spred sig på ett ställe och en mindre härlig doft av vitriol började sprida sig på andra ställen skulle man kunna säga. Det skulle man ju kunna säga. Ja. Ja, säckar, påsar och tablettaskar alltså. Och lägger man ihop kontrollen över Ericsson, Starlink och techjättarna med Palantir då. Då, ja, själva utrymmet för att man inte skulle ha planerat det här då ur det perspektivet. Det är noll. Noll. Ingenting alltså. Absolut ingenting. Och det är klart det kan vara svårt det här. Alltså man nästan de små krypen i Stockholms tunnelbana är med i den här ekvationen. Och det är liksom lite så. Jaha. Ja då. Och Facebook har man ju kontrollerat från början. Rakt av alltså. Och Twitter har man åtminstone haft bakdörrar in i. Det här har man vetat om precis hela tiden. Instagram, WhatsApp och Messenger sitter ihop med Facebook. TikTok har Xi Jinping kontroll på. Men man har inte planerat det här. De här fyra har inte gjort det. De har inte koordinerat. Nu har visserligen amerikanerna kommit fram till att de har det. Men och varför vet vi att de har varit medvetna om det här länge i USA? Hur kan vi veta det? Jo, därför vi har upplyst då just X22 om det här. Och vi har till och med skickat den här förnämliga bilden som jag och Johanna har gjort. Fantastiskt, eller hur?
Det är konstigt. Mm. Det är ju faktiskt jättebra alltså. Jaha. Och man får väl så att säga se att en del av de här övningarna man bedrivit också har varit för att belysa hur det här faktiskt ser ut med telekom infrastrukturell kontroll i det här som del av det moderna kriget, där den helt avgörande delen är informationshanteringen gentemot den egna befolkningen. Det är hela saken. Mm. Jaha. Och vad ska vi säga mer då? Det är väl liksom lite grann så att med Carrie Lake som nyvald guvernör för Maricopa, det höll jag på att säga, men Arizona. Ja, jag vet inte. Det är... Mm, det blev ju som det blev det där nu. På tal om moment 22 alltså. Ja, det är ju lite speciellt så här dags i utvecklingen. Det får man nog fan tillstå alltså. Och mycket händer ju. Men mycket som ska redas ut, mycket som ska klaras ut. Och det är en del saker måste ske nu, andra saker får lov att ske efterhand och senare. Så är det också. Och vi har ju problem med bankprosan alltså, eller den språkliga... aspekten på det, eller ur det perspektivet alltså, det här med inflationen, det är ju för märkligt. Vi kommer naturligtvis tillbaka det många gånger under den här lilla mysstunden, och nu kan man konstatera då att FN går ut och säger att globala matpriser är på väg ner, alltså det skarpaste fallet sedan 2008, och det leder ju omedelbart till frågan hos den minnesgoder då. Är det möjligtvis då samma sak som deflation då alltså? Är det så? Det är ju lite konstigt. Ja. Indexet här, och det kommer från ett genomsnitt av de fem livsmedelsindexen för kött, mejeriprodukter, spannmål, vegetabiliska oljor och socker. De indexen i sin tur framtagna genom att ta snittnivåer på representativa exportmarknader. Prisnedgången har emellertid inte nått svenska butiker. Från 1 juli till 31 juli ökade matpriserna med i genomsnitt 1,5% enligt siffror och statistik. Appen Matpriskontrollen, det är den näst högsta prisökningen på en månad som de har registrerat. Sen i januari har svenska priserna på matrelaterade produkter i butik ökat med i genomsnitt 10,3%. Ja, hur är det där egentligen? Men det här med att det flödar in betalningsmedel i realekonomin eller i ekonomin som helhet också naturligtvis. Och att det här leder till prisförändringar. Hur hänger det ihop nu då? Egentligen. Hur går det till? Hur ser mekanismen ut för det här? Eller är det här bara liksom rök och speglar? Är det bara förtroendebusiness som de håller på med? Finns inte de här sambanden? Ja, det var ju andra samband som försvann. Det fanns ju inget mekaniskt samband mellan bankernas styrränta och bankernas skapande av lån. Det konstaterade Mervyn King för länge, länge sedan. Mm. Men det var inte moget riktigt där. Men det var ändå sagt, det var klart, det var klarlagt, det var fastställt då. Det var en chef för Bank of England som fortfarande anses vara en position som med viss auktoritet uttalar sig i de här sammanhangen. Mm. City of London är fortfarande vad det är. Mm. Fast inte så länge till, inte så länge till. Det går inte så bra för kungahusen. Nej, det gör inte. Men det kommer vi tillbaka till alltså. Och det är ju naturligtvis väldigt speciellt, det får man ju säga. Ja, jag vet inte. Det är lite lustigt. Och Sverige har ju naturligtvis genom historien spelat en väldigt, väldigt märklig roll. Andra länder börjar se det här. Och det här med, inte sällan har ju då så att säga det här med transport, logistik, kommunikationer och sådär, har haft ganska centrala roller. Jävligt centrala skulle man kunna säga, rent ut sagt. Järnvägar har alltid varit en sån grej alltså. Mm. Det var inte bra det där när möjligheten att ta tull försvann för
sjöväsendet. Mm. Trist historia. Mm. Men det började för länge sedan. Alltså, det fanns ju kapabrev på den tiden också. Mm. Har man sett. Ja, så gammalt är det åtminstone. Ja. Och det här med om det ska bli ljusare dagar då, så varför säger Walmart upp folk då? Mm. Ja, vi måste till en verklighetsanpassning, och det här med att köpa och sälja saker, vad är det för någonting egentligen? Är det, skapar det någonting? Mm. Eller är det bara liksom en omfördelning av en redan befintlig resurs? Värdet på den eller nyttan av det? Mm. Eller annars kan man ju ha en liten ask som man säljer till varandra i ett allt högre tempo med ett allt högre pris, så kan alla försörja sig på det, bara den går runt. Mm. Är det bra det? Kanske inte blir så mycket producerat då till slut. Ja, ja, det kan man ju säga, och nu är det naturligtvis så att väldigt många av alla mediekanaler nu hamnar i ett, vad ska vi säga, lite besvärligt läge. Och många av, så att säga, förkunnarna eller pastorerna eller översteprästerna eller vad det nu är för något, hamnar i ljuset av verkligheten. Och då blir det tråkigt alltså. Det är bara så. Det går liksom inte att säga så mycket om eller nu längre, utan det är bara så. Och har man inte greppat det här, så har man ju inte greppat det här. Och då finns det ett eller annat skäl till det. Mm. Men lämpligheten att leda är ju, som sagt, den är vad den är. Det går inte att göra så mycket åt på det viset. Nej, faktiskt, ja, det är lite speciellt alltså. Det måste bli en mer realistisk anpassning till verkligheten. Det är så. Det finns ingenting att välja. Och vägen dit är genom att människor reviderar sina känslogrundande värderingar. Det går inte att i smyg låtsas, säga det ena, göra det andra. Det kommer att visa sig. Tro för fan inget annat. Var helt lugna för den saken. Och som sagt, det här är ju en veckodag som alla tycker är fantastiskt med fredagsmys. Ja. Det är bara syrligheter, drygheter och sarkasmer, och det där orkar många inte lyssna på, och tycker det här är jättetråkigt. Och det får man ju förstå att många tycker nu, det är läge för det att tycka faktiskt. Och speciellt nu då när man har fångat den djupa staten i ett klassiskt moment X2022. Och det är ju en paradoxal situation där motstridiga regler eller begränsningar gör att det inte går att fly från situationen längre. Hur man än gör, så ja, då blir det som det blir. Arslet är bak alltså. Man har inte sagt till tidigare. Man har inte verkat för. Varför inte? Det saknar inte saknas. Jag menar, man kan fatta att X22 inte har... Det är av samma anledning som att man slänger på mig till exempel en massa avstängningar så där. Det är klart att nu håller du käften en stund här, va? Det räcker nu. Du ska liksom inte springa i mål innan det liksom, det är helt meningslöst alltså. Eller som någon uttryckte det från den djupa statens sida en gång för länge sedan, att jag kommer att upptäcka runt 2006, alltså att jag kommer att upptäcka att det är synnerligen opraktiskt att ligga 100 år före min tid. Och det må ju vara hänt alltså, men jag tyckte nog ändå att jag tycker det är lite ynkligt att säga så. Jag tror jag gör ett slag i saken och försöker dra med mig folk istället på det här. Sen kommer jag naturligtvis inte få med mig, jag förstår att det blir aldrig den bredare massan liksom på det viset. Man blir ingen, ja, popikon om man säger så. Då. Ja. Som sagt, men det var ju tidigt som det gick att se att det här skulle liksom bli lite speciellt. Och ja, jag vet ju att många himla och fan vad jobbar du är liksom, när jag sa så här, ja, men det måste ju varit fusk också vid 2016 alltså. Men man lät det inte bli så stort alltså, man har kunnat styra det här hela tiden, man har haft detaljkunskap om allting, det är dokumenterat, det visste redan Edward Snowden och Julian Assange i det där. Och ja, väljer man att fuska i primärvalen, så vet man i princip nu att man är avlyssnad och kommer åka dit på det.
Och så är det ju det här med Kari Lake där. Och de här räkningarna som avbröts. Och det hjälpte inte liksom. Det hjälpte inte att sluta. Det gick inte att skjuta. Det var för mycket alltså. Det var för stort alltså. Och ja, man vet att man kommer åka dit och spelet är förlorat. Och om man inte fuskar, ja, då är spelet förlorat ändå alltså. Det vet man nu. Det har man konstaterat. Och det här är en vändning, en brytpunkt. Någonting enormt stort alltså. En vattendelare helt enkelt. Ja, ja, egennyttan är ju vad den är, så risken är överhängande att man försöker ändå. Vi önskar som sagt ett stort lycka till alla djupa staten, eller djupa statens paladiner som nu står inför den tråkigaste delen av sitt liv. Sen kommer det naturligtvis bättre tider, men nu är det inte roligt helt enkelt. Tänk att man av, ja, som av en ren slump hamnar i den här situationen. Det är ingenting som är planerat och utvecklingen är bara tur helt enkelt. Men vi lägger till ett talsträck och säger så här, men tur, det är ju trots allt när omständigheter kommer till förberedelse. Så är det också. Otur är det omvända. Ja, strategisk planering innan det moderna krigets delar skulle ju kunna ha med det här att göra, alltså den här situationen, men det kan vi ju inte veta helt säkert, för det har inte vi varit med och gjort så där direkt. Indirekt har vi ju varit det, och det har ju stämt ganska väl då med vad vi har postulerat ska komma att inträffa. Och på så vis kan vi väl ändå vara ganska trygga i vårt uttryck att ja, om det här går under ordnade former, ta i trä. Så. Eller så ska jag väl göra snarare då. Ja, ja. I, ja, augusti alltså. Heta augusti. En månad som just har börjat. Men bastun har ju faktiskt inte blivit mer än ljummen alltså. Kearsarge är i Helsingfors. Och bilden ser lustig ut. Det sitter som galler där. Det är som finnarna sitter bakom ett galler. När man ser den här båten i Helsingfors hamn. Konstigt. Ja, och samtidigt nu så får vi den här Arlington här. Alldeles nära kaklen. Och så nära kaklen stod den igår. Skulle man väl nästan kunna säga. Mm. Ja, ja. Sådär, ja. Sådär, ja. Undrar om det finns någon vägbyggen eller sådär i närheten. Man vet ju inte med sånt där alltid. Nej. Och våra medier då har ju till uppgift att så att säga underhålla kulissen en stund till för att folkbildningsprojektet ska verka vidare. Det största folkbildningsprojektet under jordens historia. Och det grundar sig på en amerikansk stingoperation. Det verkar precis som att just det här kommer att visa sig vara exakt vad som hände. Den utveckling som ägde rum och de roller olika parter spelade. Det kan vara bra att känna till sådär i vad som nu kommer i alla fall. Lite, ja, udda kanske. Har aldrig hänt förr faktiskt. Någon gång. Ja, det är uppställt och klart. Det kommer att gå av stapeln alltså. Och Sverige har ju varit en nyckel, en nåd, ett centrum, en kärna i den geopolitiska spelmodellen under åtminstone 100 år i ledande position och sammanhang. Ja, och det är lite tjurigt nu mellan då Peking och Japan här, och man kan säga så här, i det senaste signifikanta tecknet på snabbt försämrade relationer mellan Japan och Kina meddelade Kinas utrikesminister på torsdagen att dess högsta diplomat inte längre kommer att träffa sin japanska motsvarighet, vilket väntades vid ett planerat möte idag vid sidan av ASEAN
toppmötet i Kambodja. Pekings avbokning i sista minuten och diplomatiska tillrättavisningar är en vedergällning för Japans deltagande i G7. Gemensamt uttalande därifrån som släpptes dagen innan och fördömde Kinas svar på Nancy Pelosis besök i Taiwan tisdag till onsdag. Utrikesminister Wang Yis förväntade möte med Japans utrikesminister Yoshimasa Hayashi avbröts under en presskonferens från utrikesministeriet. Avgörande är att Wang nu också, eller också nu vägrar att träffa Antony Blinken alltså. Och Kinas missiler flög troligen över Taiwan, säger Japan. Vi kommer inte tillåta dem att isolera Taiwan, säger Pelosi. Pelosi kommer att besöka Taiwan, bekräftar tjänstemän från båda nationerna. Ja, det där är ju väldigt speciellt alltså. Måste det här spelas upp kanske? Få lite skräck i folk ändå. Jag vet inte. Nu är det farligt om det skulle bli en terrorinsats alltså. Den djupa staten har ju inte lagt sig ner platt på rygg och visa mjukdelarna. Så är det inte. Och så kommer det inte att bli heller. Det kommer inte att bli så. Jaha. Och ja. Och Peking reagerar ilsket och undersöker det var Pelosis resa som kränkte Kinas suveränitet och status, citatet One China-principen alltså. Och för att göra saken värre, på torsdagen landade missiler som avfyrades över och mot Taiwan som en del av PLAs eller maktuppvisning och spännande av musklerna. För första gången i den japanska exklusiva ekonomiska zonen EEZ enligt Japans försvarsministerium. Japans förhållande till Sverige och Hirohito-familjen och finansministern Takahashis roll i förhållande till det globala finansiella systemet och finansieringen av till exempel rysk-japanska kriget, ryska revolutioner och så vidare. Det här är ingenting som hela världen har missat. Alldeles för många har förstått det här nu. Det går inte längre att mörka, komma undan, dra rök och speglar över det här. Alla ser det här. Eller alla ser ju inte det här, men väldigt, väldigt många ser det här nu. Och drar de här sambanden jättesnabbt. Det kommer helt automatiskt nu alltså. Vi har tjatat hål i motståndet helt enkelt. Ja, det är ju naturligtvis dramatik hej vad det går alltså. Och försvarsminister Nobuo Kishi sa i en nyhetsbriefing: detta är en allvarlig fråga som rör vårt lands nationella säkerhet och människors säkerhet. Och Tokyos ledarskap har liksom stora delar av västvärlden länge varit oroliga för varje rörelse på det kinesiska fastlandet mot självstyrda Taiwan och skulle sätta igång nödsituation i japansk industri, med tanke på att Taiwan är en av de främsta tillverkarna och leverantörerna av halvledare också, eftersom viktiga sjöfartsledare är borta. Skulle Japan blockera sitt sånt sen? Kan det vara tanken? Måste det här rensas ut? Vad var det som hände där i mukten 1931 då? Manchuriet. Vad var det med FN där? Vad sa japanerna i FN? För de lovade en massa saker. Höll de här sakerna? Gjorde de inte det? Hur var det med Abenomics där? Abe alltså. Förra, han blev ju mördad sen. Just det, han var mördad. Gator på gator ner och glå och glå. Skyltfönster. Men morfar var ingen vidare va? Han slapp. Det innebär rättegångarna. De allierade tycker inte det var någon bra idé. Och Hirohito-familjen fick serafimrådnar. Ja, jag vet inte. Men det kanske är något med det där alltså ändå. De vet ju aldrig liksom. Jaha, och Kina då är ju upprörda värre nu då och sanktionerar USAs talman Nancy Pelosi och hennes närmaste familjemedlemmar efter hennes besök i Taiwan alltså. Och det var för hon struntade då i Kinas allvarliga oro och fasta motstånd och insisterade på att besöka Kinas Taiwan-region då. Den blandar sig allvarligt i Kinas inre angelägenheter, undergräver Kinas suveränitet och territoriella integritet, trampar på principen om ett Kina, one China doktrinen där och hotar fred och stabilitet i Taiwansundet, sa utrikesministeriets talesman. Har vi hört det där någon slags gång alltså? Blandar sig allvarligt i Kinas inre angelägenheter. Vänta nu. Nu ska vi se. Vad var det?
nu vet jag. Det var, hade något att göra med en familj som i 200 år hade terroriserat omvärlden. Jaha, det var dem. Ja just det, kan de vara inblandade i det här? Eller är det Nancy Fancy Pansy som har liksom hela... Ja, det är hon som står liksom för själva ledningen för den djupa staten. Kan det vara så? Jag vet inte riktigt. Hon verkar inte... Ja, hon verkar inte riktigt så. Men det finns... Det är väl Nancy... Pansy-dynastin liksom. Hon har ju någon son där som är inblandad i typ Burisma-affärer i Ukraina förvisso alltså. Och så har hon en man också, Polle. Das Färde. Ja, det är konstigt. Han investerar på allt Nancy Pansy har förkunskaper om. Det är konstigt att de gör så. Kan de ha något investerat i Kina, tror jag? Inte, ja, ja. Ja, men nej. Jo, det har ju faktiskt stått att han har det. Kan det vara så? Men kan det här vara planerat i så fall alltihopa? Ja, ja. Mm-hmm. Ja, ja, det finns det några kineser, amerikakineser, finns det några sådana, tror du? Jag vet inte, tror ni det? Jag tror det. Alltså, ni tror också det, ja. Ja, det tror vi lika då. Ja, ja. Ja, men det kanske blir liksom någon form av... Ja, vad ska man säga? Symmetrisk respons på det här. Det skulle kunna bli. I så fall. Mm. För Xi Jinping, han är naturligtvis pigg på att alla kinesiska pengar ska åka iväg till andra länder. Precis som Vladimir Putin tycker det är jättebra att man plundrar Ryssland på pengar och så. Och sen säger svenska medier då, eller västerländska medier, att det här, det är hans hejdukar alltså. De betalar 10% till honom för det där. Jaha. Mm. De verkar inte helt främmande för att ja, statsministern eller ja, den främste folkvalde då. Ja. Är någon form av mutkolv. Ja. Jag vet inte exakt det här med hur man ska se på det med Sverige där. Jag skulle det väl aldrig kunna vara ändå Magdalena, snälla rara alltså. Hon är ju i alla fall trogen sin man. Ja. Men det frågan är om inte det i sig kanske är lite förklenande i det. Han har ju trots allt, ja just det, det är den där familjen igen. Man har Jocke Wallenberg-professuren på Handelshögskolan i Stockholm. Och handel, det gör ju ingenting, det är bara fördela ju. Vad fantastiskt. Praktiskt helt enkelt. Mm. Ja, ja. Ja, ja. Jaha, Danmark är ju en annan en liten detalj i det här förutom Sverige och Finland. Och ja, när västvärlden tog Ryssland vid rodet, dämpade Ryssland i återbetalningstiden för leveranser efter Ukraina-kriget. Förra veckan begränsade Gazprom gasflödet genom Nord Stream-ledningen till Tyskland med 20% av kapaciteten med hänvisning till problem med utrustningen. Även om Danmark är på den säkra sidan där som här gasreserverna är fyllda till ungefär 85%, vilket är enligt EUs mandat. Men på lång sikt går Danmark även in i den röda zonen snart alltså. Och den danska regeringen hade stora förväntningar på sitt Tyra 2-gasfält i Nordsjön när dess ombyggnad pågick. Men några av de senaste konsekvenserna har skapat oro inom Köpenhamn alltså. Och projektet är försenat. Total Energies, det franska multinationella integrerade energiföretaget och ett petroleumbolag har meddelat en försening av ombyggnaden av Tyra-gasfältet. I ett färskt pressmeddelande förklarar företaget att arbetet med att bygga om fältet kommer att försena minst ett år. Vilken otur. Det var väl aldrig någon som såg det här komma. Någon som etablerade de här bolagsstrukturerna hade kanske ett finger med i spelet också. Det verkar komma passande. För de parter som motverkar den djupa staten. Det går liksom inte att göra någonting åt. Alltså det är inte bara att avlyssna svenskar eller låta amerikanska myndigheter avlyssna svenskar som har pysslat med Danmark. Det är någonting ruttet i Danmark. Alltså det sa man för länge. Det är something rotten in the state of... Ja,
Det där är ju konstigt alltså. Det betyder att leveranser av gas från Nordsjön inte kommer att vara möjliga förrän vintersäsongen 23-24. Tyrafältet brukade leverera 90% av naturgasen till Danmark fram till dess stängning i september 19. Och stängde det där, så var det 19 igen alltså. Det är ju helt otroligt konstigt. Hur kunde det bli så? Det var vid andra händelser där också. Det verkar liksom... Ja, alltså den geopolitiska signifikansen på de här händelserna, den går ju inte nästan överskatta ändå alltså. Den är lätt underskattad i alla fall. Så kan man säga. Ja, eftersom havsbotten under Tyrafältet sjönk till följd av utvinningen var det nödvändigt att renovera infrastrukturen. Den danska regeringen lovade att renovera 8 gamla plattformar, bygga några ytterligare terminaler och förnya processmodulerna. Men på grund av de pålande effekterna av covid-19-pandemin har leveranskedjorna och bristen på arbetskraft påverkat konstruktionen av processmodulerna. Danmark förbrukade 2,15 miljarder kubikmeter gas 2021. Det förväntas dock att Tyra 2 skulle kunna producera 2,8 miljarder kubikmeter gas per år när den är klar. Köpenhamn hade förväntat sig att man skulle kunna avvänja sig från ryskt beroende med hjälp av Tyra 2 till nästa sommar. Men så verkar nu inte bli fallet alltså. Nej, det är konstigt alltså. Jaha, i juni blev Danmark ett offer för rysk motaggression av Gazprom och stoppa gasleveranserna till Shell Energy Europe och danska Ørsted eftersom de vägrar följa rubelbetalningsmekanismerna. Det var konstigt, det går ihop liksom. Är det koordinerat det här alltså? På något märkligt vis. Det är ju märkligt, det måste jag säga. Ja, och ja... Ja, Danmark brydde sig inte alls om det eftersom de var övertygade om att vintrarna skulle bli trevliga för dem på grund av de här 85% fulla reserverna. Men EUs senaste diktat om 15% gasreduktion har också berört Danmark. Och nu är även Tyra 2-gasfältet försenat. Alltså det blir ju jättedåligt allting här. Alltså går bara mot. Ja, Danmark har siktet inställt på att tillfälligt öka sin gasproduktion och bli nettoexportör av gas nästa år alltså. Men nu ska de svalka fötterna lite, om lite varma bränner under dem faktiskt. Och Danmark måste gå tillbaka till den europeiska marknaden som också tyvärr är knuten till Ryssland alltså. Är det så finurligt eller strategiskt genomtänkt helt enkelt och planerat att det finns alltså statschefer, de högsta valda, som samverkar och koordinerar sina insatser för att motverka den djupa staten. Tänka sig, vem kunde ha sett det komma? Vem kunde ha sett det komma? Ja, Martin Hansen, han kanske såg det komma men höll käften. Biträdande direktör för den danska energimyndigheten betonar att förseningen av Tyra 2-projektet är ett dåligt tecken eftersom det innebär att man litar på Ryssland alltså. Ja, han betonar tyvärr kommer förseningen av återuppbyggnaden av Tyra att förlänga vårt beroende av rysk gas eller gas från den europeiska marknaden då. Man får aldrig glömma att Europa är djupt beroende av Ryssland för sin energiförsörjning faktiskt. Den enda naturgasleverantören 2019 för Nordmakedonien, Moldavien och Bosnien-Herzegovina var Ryssland, medan fallet med Tyskland är världskänt alltså. Danmark var ett undantag eftersom de hade ett gasfält som försörjde alla dess energibehov och var fullt operativt. Efter stängningen börjar landet importera cirka 75% av sina gasleveranser från Ryssland via Tyskland. Men så det kunde bli alltså. Det här blir katastrof. Ja. Oj. Nu får de vakta stolgången så det inte blir stolgångsockupation här vad det lider. Och det verkar vara många hugade spekulanter på att ställa till det för vårt kära bröderfolk i Danmark, ja. Trist historia det där alltså. Egennytta är någon skandinavisk sedvänja som vi förmodligen ska försöka åtminstone dämpa i sina mest extrema excesser, tror jag. Det är en bra grej alltså i omvärlden. Ja,
Och nu har Köpenhamn bara en chans att rädda sig själv, det vill säga genom att dra sig tillbaka till Ryssland och återuppta försörjningen till nivåerna före kriget. Tror det eller ej alltså. I framtiden skulle Danmark kunna backa på några av sina senaste steg för att motarbeta Ryssland. Så ja, Danmark skulle hoppa i moder Rysslands knä då, och det kan ske när som helst. Ja. Det är faktiskt, jag tror att Skandinavien skulle vara lite som mer enhetligt i det här. Mm. Det har ju varit enhetligt så, fast det har varit dolt. Ja, det har det varit. Mm. Men ändå alltså, vi pratar tämligen lika. Så, skulle kanske vara lite bra att tänka på det också. Det är språkligt, kulturellt. Men det har ju varit viktigt att hålla isär det där. Och så. Vem är det som har tjänat på det, tror jag? Är det befolkningen? Verkligen så pass alltså. Mm. Ja, ja. Men vi har ju lärt oss en sak i alla fall. Det är Ryssland som är skiten, alltså. Det är farligt, fy fan. Aj, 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 aj. Och nu var de med KGB-dåre högst upp också. Ja. Jag vet inte. Vem kan ha vunnit på det här egentligen? Det är lite oklart faktiskt. Mm. Ja, det gäller ju att förstå att det här är ett spel alltså. Sen kanske det var svårt, kan vara svårt, men så att säga, är man intresserad av den delen, ja, då finns de här mysen. Är man inte riktigt lika långt framkommen i sin förståelse, så ja, då finns det faktiskt numera också de här underpoddarna och så vidare. Som tar de mera grundläggande sakerna om och om och om igen. Vi kan inte göra det här, för då står vi kvar. Då kommer vi ingen vart. Medan utvecklingen går framåt, och då halkar vi efter. Och det är ta med fan inte Guds mening. Om vi säger som så, alltets mening då, verkligheten, att vi som sitter på första raden inte ska använda vår klarare syn över hur det ser ut på detaljnivå i det här. Det är vår roll, det är den måste vi ta. Att sen befolkningen i den breda massan inte har haft förmåga att stå emot, det är en annan fråga. Men vi måste göra det vi gör. Och sen här måste, det här måste växa organiskt. Som ett fiskstim. Så. Mm. Det är ju lite bra att komma ihåg. Fiskstim! Skrek jag alltid på Marcus för. Ja. Det är speciellt. Och i Spanien får inte luftkonditioneringarna kyla under 27 grader inomhus. Och det är klart att ja, det blir ju lite dumt kanske då. Och det kanske är meningen. Det kanske finns en annan spanjor som är svensk i sinnet, i kynnet. Mm. Det är ju liksom bra att tänka på nu. Och om vi hoppar över till USA och den här planeringen. Och nu när vi tittar på det här, vi börjar hamna där bak på 2006, 7, 8. Och sånt här, det är ju liksom standard ner och till och med vi vet ju det här med krig med terrorism och sånt här skit alltså det. Ja, som sagt, det var ingen som missade det naturligtvis, och jag tror han Bill Barr, han var väl någon stabschef där i någon sammanhang också, ja, just det var han, ja. Och sen finns det återigen det här med det skådisar så att säga, de måste spela ett spel alltså. Antingen de vill eller inte ska de göra det. Det handlar om opinionen. Det handlar om optiken. Det handlar om att människor ska ha en bild. Människor ska få en känsla av den här bilden. Mm. Och den känslan ska inte vara så stark så att det blir kognitiv dissonans. Det ska bli en del dissonans, men också en del resonans. Och då väljer man att ta de resonabla delarna i det till sig. Och omvärdera sina känslogrunder och värderingar. Så är det också. Om Christopher Ray spelar dubbelt och FBI har börjat med veritabel stämsång när det här framkom internt, och när var det liksom? Och hur ska man egentligen förhålla sig till det? Jag menar, man kan ju säga när de har tagit de här lökarna in i kajutan för allmän uppsträckning. Då har man ju naturligtvis
givet ett val. Det ska rapporteras allt som sker här nu. Och tro oss. Vi ser vad ni gör. Det har vi alltid gjort. Mm. Men du ska spela med. För vi vet också att fisken ruttnar från huvudet. Och vi vill ha klart för oss, fullständigt bortom alla möjliga tvivel, att vi får med oss all skit ut ur huset vid den här städningen. Hajar du? Ja, säger de då. Ja, de hajar. Mm. Annars har vi ett annat alternativ för dig. Mm. Och svårare är det inte. Och så har det gått till. Det kan ske med vilja eller motvilja alltså. Och det är allt som är dokumenterat sedan gammalt tillbaka. Så även här i Sverige. Och när Finland och Sverige har storbesök av US Marines då alltså, och BlackRock lanserar bruket av Bitcoin. Då har jag sagt det här. Under en övergångsperiod, ja. Av någon anledning. Mm. För att minska det möjliga effektsökeriet av monopolsituationen. Mm. Just det. BlackRock, ja. Mm. Vem? Dags att bli lite tilsk. Hur var det där med Thiel egentligen, Thielska galleriet och allt sånt här? Mm. Var inte han kollega med någon lirare, han? Thiel. Jag tror det. Ja, blev inte så, han blev inte rik på slutet i alla fall. Det har jag bestämt för mig i alla fall. Nej, blev han inte. Fanns några oförrätter där, tror jag. Jag tror det. Ja. Och det kan vara planerat alltså, det här rätt lång tid tillbaka alltså. Ja. Och det verkar som att vi hela tiden hamnar i samma lilla jävla ankdamm alltså. Och där har det funnits en stor ful jävla haj alltså. Ja. Fast nu har den tappat löständerna helt enkelt. Han blir så gammal. Ja. Han får klappra med gommen istället här. Mm. Så ja, så är det naturligtvis. Ja. Ja, det här är en mycket, mycket speciell situation alltså. Med BlackRock i det här. Jaha, och så var det ju det här med Paul Pelosi som har investerat någonstans. Och i vad alltså? Var är det någonstans alltså? Ja, Kina är det ju faktiskt definitivt. Alltså. Sen är det ju Ukraina, det vet man också. Men kanske det är fler platser. Kan det vara så? Jag vet inte exakt. Och ja, kan det vara så att Kina har tagit fasta på det här? Har de kommit på det alltså? Annars skulle man ju kunna tänka sig att om man ändå håller på med så här långa planeringshorisonter så borde ju några av underrättelsetjänsterna under Donald Trump, i alla fall Space Force kan man ju tycka i alla fall då, som ja, inte blev då helt möjlig att korrumpera ens innan 22. Och då var det för sent. Ja. Mm. Ja, kanske är det så när man stänger av Pelosi och det här att ja, kanske har liksom bäring på den inhemska politiska situationens utveckling i USA gällande det demokratiska partiet till exempel och dess framtid och kanske även det här med talmannaskapet. Alltså är det någon, kanske föreligger någon form av kriminalitet. Kan det vara upplagt så att det finns stingoperationsdelar även i det här? Ja, hennes man då. Och kan det vara så att hon har varit avlyssnad under väldigt, väldigt lång tid alltså? När hon och Färde då har... Ja. Gamle Polle liksom. Ja, man vet ju inte. Ondskefullt och provocerande tycker i alla fall Kina som sagt det där. Och ja, blandas i Kinas inre angelägenheter. Jag vet inte, jag tror vi har... sagt det så många gånger så folk tror nog till större delen att det är, titta nu har de lyssnat på mysen, men ja, det kan ju vara så också, vi har ju faktiskt använt det väldigt mycket så det, ja och ja, debatt aktie
Spararna slutar straffbeskatta sparsamma, och det är då en gråt och tandagnisslans vals om det här med att man ska spara i pengar och sådär. Men det är fundamentalt fel naturligtvis, och det har Cornelia faktiskt skrivit som har delat den där, och jag lät stå kvar där, för jag visste att hon hade faktiskt förstått det här, att man måste förstå alltså att ett betalningsmedel inte främst ska verka som någon jävla värdelagrings enhet. Då får man väl lagra värdet i något annat då, liksom tjusiga stenar eller ja, några metallbitar eller whatever liksom. Sådär. Men det är som sagt, det här har att göra med så att säga det mindset som finns i allmänheten, och man får ta det här i delar. Folk blir ju helt människor som normalt sett inte ens orka med att deras favoritlag förlorar i fotboll. När man börjar ta bort de här helt primära känslogrunderna och värderingarna, då kommer det bli lite tomt helt enkelt. Då blir det dålig stämning, som man brukar säga. Och det här med att systemet dessutom är vad det är, att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad, ovillkorligt mekaniskt, alltså på grund av naturen och karaktären i systemet. Det är som det är, i och med att det här är enskilt kontrollerad skuld med en kostnad av ränta som skapar ett tillväxtkrav och så vidare och så vidare. Så här. Och det ser väl ut som aktiespararna närmast ska få bära konsekvenserna av sin egen dumhet i den delen. Det är ju faktiskt så. Jag menar, de tycker det är bra liksom att ha andra jävla losers liksom. Ja, men du själv då, det här är ju ett system byggt för losers. Det finns inga andra än losers. Vad fan tror du, den jävla dåre liksom? Ja. Och de gnäller inte förrän de åker ur, och då gnäller de som fan. Ja, jag vet inte. Vi får se vad det blir av den delen helt enkelt. Det är i alla fall händelserikt, det kan man ju säga. Och det ser ju faktiskt ut som vi har en liten dold ockupation. Ni kommer ihåg där med Castellflaggan och Kearsarge som numera är i Finland. Det där är ju lite udda, så får man nog säga. Ja. Det är inte många som missar det nu, tror jag. Det är någon som är lite mer insatta. Vad krävs för att etablera rädsla för kärnvapen, och vilka syften kan ligga bakom skapandet av en allmän sån känsla? ABB, Donald Rumsfeld, reaktoravtal etc. Och ja, Nordkorea säger att man aldrig kommer tolerera USAs kritik av det kärnkraftprogram. Nej, det tror väl fan det. De vet väl vem som har sålt på de grejerna. Eller hur? Det verkar väl inte mer än så? Ja. Och ja, det finns inte mycket att be för i den delen. Det kommer de aldrig att acceptera helt enkelt. Och ja, man kallar Washington för kungen för kärnvapenspridning. Och ja, man accepterar inga intrång i den här inre angelägenheten eller suveräna rättigheterna alltså. Och nu har man testat och haft sig igen här. Och ja. Men att Kim Jong-un spelar med, det är bara så. Det går inte att missa, helt enkelt. Ja, det är ju lite tjusigt faktiskt. Och Taiwan är oroliga då. Kina närmar sig ön och agerar mycket provokativt. Alltså, Kinas armé, folkets befrielsearmé, alltså, har korsat mittpunkten mellan Taiwan och fastlandet, uppger Taiwans försvarsdepartement, som kallar det här agerandet för mycket provokativt, rapporterar då Expressens strategiska partner CNN då. Ja, det är ju tjusigt helt enkelt. Ja, vad ska vi säga om det här med vårt rättssystem, att det har drivits med det förr? Av någon anledning. Ja, det finns nog rätt många tvivelaktiga figurer i det systemet, tyvärr. Som till en följd av att det har varit som det har varit. Och där vid har vi att laga efterläge. Ja, sådär.
Jaha, och många hämtar inte ut sina pass och de kommer makulera, så det innebär att då blir det någon förändring där då. De här människorna kanske inte ens finns. Men de kanske finns i röstlängder. Kan det vara så jävligt? Kan det vara en rensningsinsats där? Det var ju 1,2 miljoner där och så fattades det 890 000 då. Bara. En knapp miljon alltså. Tänk om svenska befolkningen minskar med en miljon bara så. Pang. Ja. Vad ska man då göra? Jag vet inte. Ja, och kan det bero på att så många sålde sina platser för en stor summa pengar? Nej, så gör vi inte i Sverige eller? Ja, som sagt, det finns många varianter på hur man kan tolka olika saker, men man kan ju med fördel ibland tänka, försöka tänka på det större helt enkelt. Vad kan det här vara liksom? Ja, sålde sina platser, ja. Det var nere på enskild nivå, alltså upp till enskilda handläggare och såna här som kunde hitta på saker att göra. Exekvera olika förloppsutvecklingar. Fast det var störde den djupa staten så gjorde det ingenting. Alltså de fick hålla på lite som de ville. Sauron han tyckte liksom att det var skitbra när... Vadå liksom? Saruman gjorde uppror. Han gjorde ingen uppror. Han visste väl liksom vad som skulle hända. Det här är ju liksom... Alltså accepterade inte djupa staten konkurrens på utpressningssidan. Ja, man tänker ju inte alltid på det kanske, men man får nog tänka på det nu. Vad som är trovärdigt och inte. Tänk att det konstigt är att de aldrig har hamnat i inbördeskrig. Egentligen, rymdödlarna och frimurarna. Är inte det konstigt? Det borde väl ändå vara så här va? Att de frimurarna och rymdödlarna är egennyttiga båda två. Och det är alla överens om att de är. Då gör de då så här, min fiende så in det är min vän, eller hur fan tänker de i det här? Det är inte så att de är lättare att nacka de här som ändå har ryggen mot den. Ja. Nu så skulle de aldrig göra. Och de blir naturligtvis inte heller mer benägna att hugga de egna i ryggen för sin egen överlevnads skull. Med tiden när det blir trängre om handlingsfriheten. Nej. De tror på allvar att de ska vinna mot verkligheten. För de vet inte om att de har betett sig som jävla svin mot mänskligheten. Nej. Ja, det kan ju vara så. Som sagt, värt att notera, fria tider är ju ingenting som vi brukar, för det är ju lite, men som sagt, även hönor med nedsatt syn är ju någonting att ha ibland. Det amerikanska fartyget USS Arlington, LPD 24, besöker Stockholm i helgen. Fartyget deltar i övningar i Östersjön och lägger enligt Försvarsmakten till Stockholm som ett rutinbesök. Fartyget ankommer till Stockholm under fredagen och lämnar på måndag. Det kommer att ligga i Frihamnen, ja, alltså rätt så nära Kaknästornet och det här alltså. USS Arlington är ett amfibiestridsfartyg av San Antonio-klass som bland annat används för att transportera och landsätta trupp. Det är det tredje fartyget i den amerikanska flottan som är uppkallat efter Arlington i Virginia, platsen där försvarshögkvarteret Pentagon ligger. Liksom sina systerfartyg i USS New York och Somerset är fartyget namngivet till minne av attackerna den 11 september 2001. Fartyget deltar fortlöpande i övningar med NATO och partnerländer. Örlogsbesök genomförs kontinuerligt för att besättningarna ska kunna vila och för att fartygen ska kunna bunkra mat och andra förnödenheter efter en längre tid i sjö. Försvarsmakten har inga planerade samövningar med fartyget, skriver Försvarsmakten om besöket. Och jag är inte så där alldeles övertygad om att man berättar allt här alltså. Nej, jag tror man vet lite till. Så, det är jag rätt säker på. Och
Ja, det blev ju nice då. Hon hade vägarna förbi lite sådär då. Jaha, och man får väl säga som så att det här med ja, olika sakers betydelse och mening och Finlands sak är ju som bekant vår sak då. Mm. Och det här med Kearsarge. Mm. Ja, ja. Fotograferat för du har helikoptrar från då den här Arlington som landade på Kearsarge där. Mm. Som är liksom mera ja, fysiskt exekuterande enhet kan man väl kalla det för. Hon är mera stabsbetonad, alltså ledningsbetonad den här som ligger här då. Ja. Ja, ja. Det är någon som heter Schwab som har tagit bilden förresten. Alltså. Om man slår upp Schwab förresten så kan det betyda en massa olika saker. Så här. Urban Dictionary har några betydelser. Alltså. Mm. Han är Klaus, han heter också Schwab. Va? Mm. Mm. Är du säker på att det inte är någon som heter Josef Ackerman som bestämmer honom? Och alltid varit. Men det ser ut som att det är Schwabben som har bestämt. Ja, kanske det. Vi vet ju inte. Det kan jag talar ju aldrig om. Liksom. Det är som är det tråkiga med dem. Alltså. Ja, väldigt landsättningsfartyg alltså, finns överallt plötsligt. Alltså. Det är ju speciellt. Alltså. Och ja, det är fantastiskt. De måste ju roa sig grabbarna. Alltså. Det är dans bort i vägen på lördagsnatten alltså med Sven Ingvars. Kan ju inte en amerikansk sailor motstå. Det tror inte jag i alla fall. Jaha, vi tog upp nu här den detaljen med Ygemans pappa alltså. Det var ju lite udda. Ja, vi har inte gjort det tidigare. Men ni kommer ju ihåg det kanske vi berättade. Jag har kanske sett filmen också då, från Almedalen när jag håller tal där och Ygeman och Sven-Erik Alhem som lustigt nog hänger ihop med Ygeman så där man, bara det är ju så där och om man säger så här då att Ygemans pappa han är en svensk journalist och författare han har läst juridik också. Han har varit krigskorrespondent och lärare på Journalisthögskolan. Han har intervjuat bland annat ja, Moder Teresa, Alan Garcia, Indira Gandhi och Nelson Mandela. Alltså, top of the line alltså. Och intervjuat, gjorde sista intervjun Rolf Palme. Och han har varit journalist på TT och Nyhetsbyrån och olika dagstidningar, även redaktör flera tidskrifter. Ingvar Ygeman var chefredaktör i 17 år för tidningen Statsanställd. Alltså ingen gubbe som känner till det här med Stockholmsbyråkratin överhuvudtaget i något sammanhang alltså. Sådär. På senare år har han arbetat internationellt biståndsarbete med några av världens värsta krigshärdar. Och har under flera år bedrivit egna barnhem då. Man tar sig för pannan alltså. Ygemans barnhem heter de då. Via sina två konsultbolag har han fått uppdrag från stora FN-projekt till lokala fritidsuppdrag alltså. Men vad kan gå fel här egentligen då? Ingenting. Och Ygemans comeback, den var inte riggad. Nej. Och han har, nej, det är bara, det här är hedersmän alltså. Riktiga hedersmän. Mm. C'est la vie. Ja, det är bra. Ja, och som sagt, det här med barnhem, det är ju vad det är alltså. Elon Musk, han säger att ekonomin kommer vända och det här är lite speciellt alltså. Det, ja, en mild recession alltså som kommer vara i mindre än 2 år alltså. Och inflationen har toppat och sannolikt kommer vi få en relativt mild recession som varit cirka 18 månader. Det skulle kunna vara så. Det verkar ju svårt det här men nu när det är deflation alltså. Mm. Vi får mera mat för varje krona alltså. Mm. Mm. Men vad är incitamentet för handlarna att göra så? Varför skulle handlarna gå med på det om de kunde tjäna mer som nu?
Hur kommer det, hur liksom, vad är motivet? Ja, jag vet inte. Vi kommer tillbaka till det alltså, för det kommer ju naturligtvis ett motiv också då, sådär. Mm. Zelensky anklagar Amnesty International för att stödja terrorism alltså. Mm. Ja, det är ju lite speciellt, det får man ju säga alltså. Mm. Men det är inte planerat, inte det minsta alltså. Mm. Ja, och när man börjar från svenska rättssystemet på engelska, alltså Swedish Court System alltså, www.domstol.se och det här. Mm. Men hur går det med Stockholms byråkratin och kanslisvenskan, de här grejerna man bara kör här på engelska? För vem gör man det här egentligen nu? Finns det en tanke bakom det där? Nej, jag vet inte det. Men det känns lite som att det skulle kunna vara nu som då det händer någonting. Och de här på den här bilden, de har inget samarbete. De har aldrig tänkt tanken på att de har ett gemensamt problem överhuvudtaget. De är för tröga i huvudet för det. Och deras respektive staber och ledningsfunktioner, de klarar inte heller av att räkna ut det här. Det är bara liksom, ja, människor som lever i dunklet. Mm. Bara de som klarar att räkna ut det här. Eller? Ja, ja. Jaha. Och dagens tema ur ett annat perspektiv då. Det är ju samma sak där naturligtvis. Men ändå. Fast nu är det inflation som gäller. Inte deflation. Mm. För de som bor i villa i Stockholmsområdet så kan det röra sig om 50 000 kronor mer än de vana vid för perioden oktober till mars alltså. Om man normalt sett har en räkning på 20 000 kronor kan man stå med, ja, en räkning på 70 000 kronor helt plötsligt då. Och man har räknat på en villa som förbrukar 20 000 kilowattimmar per år, varav 13 000 kilowattimmar oktober till mars. Och ett pris som är 3 kronor plus moms dyrare per kilowattimme än vanligt. Stockholm tillhör elprisområde 3. För de som bor i södra Sverige, elprisområde 4 runt Malmö, kan det röra sig om ännu mer då, eller ännu lite mer, enligt Christian Holtz. Priserna sätts i stor del på den europeiska kontinenten. Hur det nu det kommer, så där kan man nästan misstänka att folk kommer ställa sig lite frågan, vad fan har de med det här att göra med vår elproduktion alltså? Särskilt för elområde 4 och 3. Vad Putin och EU gör med nysk naturgas spelar därför en stor roll alltså. Men vinterpriserna norrut i elområde 2 runt Sundsvall och elområde 1 runt Luleå blir betydligt lägre i vinter än i resten av landet, spår Christian Holtz. Även Niklas Damsgård, chefstrateg på det statliga Svenska Kraftnät som är ansvarig för kraftsystemet i Sverige, ser höga vinterpriser framför sig. Om man tittar på marknadspriserna i dagsläget kan man vara säker på att det kommer att vara höga priser i vinter om det inte händer något väldigt oväntat och drastiskt, säger de. Vad skulle det vara för oväntat och drastiskt som gör att det händer något? Som gör att priserna går ner? Vad skulle det kunna vara? Vad kan det vara? Ja, men om Putin vrider på gaskranarna, då blir produktionskostnaderna för vår energiproduktion, då blir de lägre alltså. För det kan ju inte vara så att den här energiproduktionen vi har i landet, den så att säga hanteras av enskilda vinstmaximeringsintressen som hellre säljer den på en annan marknad där de får mer betalt då. Och då får vi betala mer. Så, och på så sätt så kan de intressena utpressa det svenska samhället. Det verkar jättebra alltså. Det verkar som en kanongrej som ska ligga i händerna på enskilda vinstmaximeringsintressen som inte per funktionsmässig definition just kommer ägna sig åt den typen av utpressning. Nej, eller det är konstigt. Men om det var så här som jag beskriver nu, då skulle ju någon ha sagt något. Det fattar ju vem som helst. Va? Så, ja.
Det är lite speciellt helt enkelt. Och Amnesty är ju som sagt jätteseriösa, det vet ju alla. Och Zelensky anklagar alltså Amnesty för att stödja terrorism. Och det har naturligtvis med verkligheten att göra. Och Amnesty å sin sida håller fast vid sin rapport om att ukrainska styrkor utsätter civila för fara då. Underförstått med uppsåt alltså då. Mm. Det verkar som de går mot huvudet på varandra nu. I det här. Kan det vara tanken från början? Kan det vara tänkt så alltså? Kan det vara en bakomliggande, underliggande strategisk planering för opinionsbildning genom reflexiv kontroll? Är det det vi ser nu? Eller är det något annat? Är det de onda rymdödlarna som bara byter fot och flyttar till Kina? Men som... Ja, som sagt, varför får vi aldrig se inbördeskrigen i den djupa staten? Varför ser vi aldrig dem? Det måste väl finnas för fan? Eller är det så jävla illa så husse har sina horder i herrans tukt och förmaning, sin egen tukt och förmaning? Kan det vara så? Mm. Ja, det kan fan vara så alltså. Men som sagt... Jaha, och den här Ilja Batljan har ju vi tjatat om i evigheters evigheter. Och han, är inte han lite kopplad på något vis till Serbien ändå alltså? Nu är han under attack alltså. En kör av mäktiga kritiker beskyller den tidigare socialdemokraten för att utarma den svenska välfärden. Va? Vad konstigt. Jaha. Ja, under de senaste 6 åren har Batljan köpt upp tusentals byggnader alltså där själva välfärden äger rum. Alltså privatiserat välfärdens skelett. Är det någon jävla optikverkstad det här han håller på med? Kommer man på det själv då eller? Eller är det så att andra har liksom... påverkar. Jag vet inte. Vi får se vad de säger här. Genom sitt imperium, samhällsbyggnadsbolaget SBB, äger eller samäger Batljan 504 förskolor, 168 äldreboenden och 39 polisstationer enligt uppgift från SBB. Nu sitter fastighetskungen i baksätet av en svart Mercedes SUV. Ja, det är måndag morgon i slutet av maj. Han är på väg hem från Nykvarn. Det här är ju rätt gammalt alltså. Söder om Stockholm där han inspekterat nybyggda hyresrätter och äger kommunhuset. Han är sent till ett plan ska lyfta från Bromma vid 10.20. Ilja Batljan är 55 år gammal. Med sin lite kantiga och uttryckslösa ansikte har han drag av Sylvester Stallone, anno Rocky Balboa. Är det någon peak då att han är numera något mer fetlagd då, eller jag vet inte. I Mercedesen bär han inget bälte. Runt hans hals hänger en vit sladd med hörsnäckor till mobilen. På porträtt skymtar man ofta den där sladden som boxningshandskar runt en tungviktares nacke. Köpet av välfärdsbyggnaderna har gjort Batljan till mångmiljardär. Under SBBs första 5 år plockade han som huvudägare ut 415 miljoner kronor i aktieutdelning enligt ekonomijournalisten Andreas Järvenkas uppskattning som vår kära grindvakt. Men under sommaren har tunga kritiker varnat för Batljans affärsidé, SBBs aktiekurs, att de har rasat på börsen. Batljan har meddelat att SBB ska sälja fastigheter för 15 miljarder kronor för att minska skuldbördan. Makthavare som finansmannen Sven Hagströmer och tidigare riksbankschefen Lars Heikensten larmar om att privatiseringarna på sikt missgynnar svenska skattebetalare. Näringslivet är som ett hajsteam. Ja. Kommuner som säljer byggnader till privata aktörer, som SBB, får en lysande klumpsumma i betalning. Men när kommunerna sedan hyr in sig lokalerna som de just sålt, förbinder de sig till dyra och långa kontrakt. Kommunerna slipper potentiellt stora kostnader för underhåll och expansion. Privata aktörer som Batljan säger sig kunna bygga och förvalta mer effektivt än kommuner. Men enligt Lars Heikenstens inlägg på DN Debatt är det svårt att leda i bevis. Batljan har varit uppe sedan klockan 5 den här måndagen. Blicken är matt. I bilen tittar han lite håglöst genom rutan. Som han ville bort liksom. Jaha. Okej. Okay. Näringslivet är som ett hajsteam, säger han. Nej, allt är bra. Är alla ens kompisar. Tills man börjar blöda, då blir man uppäten. Jaha, vad konstigt. För drygt ett decennium sedan, då satt Batljan i Socialdemokraternas styrelse och betraktades som partiets framtidsnamn. Han satt i Nynäshamn en gång till faktiskt. Och, han var rätt hyfsad sådär, men vid den här tiden så var det något som var märkligt. Då det gick så in i helvete fort alltså.
Så där, det verkade som han hade en extrem draghjälp någonstans ifrån som inte var från motsvarande Göran Perssons sida. Det var väldigt konstigt alltså, det där. Det var konstigt. Och han och Anders Lindberg alltså. Det var någonting som gick att ta på däremellan. Mm. Och Anders, han var ju kategorisk i våra diskussioner, det var han ju. Det finns ingen sån där konspiration och såna där grejer alltså, Dara. Nej. Men om du skulle kunna ta och snyta din mouse nose lite grann istället. Då, istället för att komma med de osnutna visorna hela tiden någon gång. Mm. Jag vet inte, ja. Var någon med fingrarna i där? Redan då? Jag vet inte fan alltså. Ja. Han betraktades här som ja, ett riktigt framtidsnamn. Men i den här valrörelsen är S på jakt efter näringsidgare som har blivit rika på den skattefinansierade välfärden. Nu ska de snöpas liksom. I Mercedesen biter Battlian tillbaka. Det är vänstern som hanterar skattemedel lättsinnigt, säger han. Han tar kärnarkitekten Gert Wingårds tillbyggnad av Liljevalchs konsthall i Stockholm som exempel. Varför ställer sig aldrig socialister på barrikaderna när det allmänna kör över en budget? Liljevalchs skulle ha kostat 147 miljoner, det kostar 584. Om vi i SBB hade gjort det där, för 10% billigare hade vi täckt hela mellanskillnaden, säger Battlian. Man säger att kommuner på lång sikt kan bygga och förvalta billigare, men vad ska man göra med pengarna som försvinner redan dag ett? Du kan tänka dig hur svårt det är att driva företag i en socialistisk miljö. Battlian invandrade till Sverige, kom som krigsflykting på Balkan 1993. Mm-hmm. Ja. Han växte upp i Montenegro i bergstaden Kolasin. Under uppväxten drev pappa skogsföretag som avverkade virke från bergskamrar där dit maskinerna inte kunde nå. I den eländiga terrängen bidrog till att den kommunistiska regimen lät pappas företag få verka i privat regi till zonen. Familjen utgjorde ett undantag i den socialistiska ekonomin, ett fadersarv som förpliktigar. Du kan tänka dig hur svårt det är att driva företag i en socialistisk miljö. Då är det ingen match att göra det i Sverige där man har alla förutsättningar, säger Battlian. I mitten av 00-talet var Battlians kommunstyrelsens ordförande i skärgårdskommunen Nynäshamn. Alltså. Parallellt doktorerar han i demografi vid Socialhögskolan i Stockholm. Sveriges befolkning ökar och lever allt längre. I sina demografiska modeller såg Battlian en ny marknad öppna sig, en affär i det ökade behovet av nya byggnader för välfärden. Alltså, därför gör de gamla. Efter valet 2010 som S förlorade hoppade Battlian av politiken och gav sig fan på att upprepa pappans bedrift, men i den avreglerade svenska välfärden alltså. Våren 2016 grundade han SBB. I april det år köpte bolaget sitt första äldreboende i Örkeljunga i norra Skåne. Nu 6 år senare har SBB expanderat till ett imperium genom alla dotterbolag och sitter huvudägaren i Battlian i blygsamma 1064 styrelser. Ja, en man med makt, med andra ord. Alltså, underleverantören som kör Mercedes den här morgonen tycks en smula jagad. Istället för motorvägen väljer chauffören en rutt genom Stockholms labyrintiska förortslandskap. I Liljeholmen vid sjön Trekanten står trafiken helt stilla. Hans bakgrund som socialdemokrat har enormt stor betydelse. Underleverantören svänger plötsligt över i vänsterfilen och gasar i riktning mot möten med trafiken och tar en kurva med skymd sikt. Battlian sitter tyst i bilsätet bakom. Bakgrunden som socialdemokratisk kommunalråd har underlättat Filia Battlian när han uppvaktar kommunchefer och andra lokalpolitiker i syfte att köpa allmänhetens byggnader. Det säger Stig Westerdahl, professor i företagsekonomi vid institutionen för urbana studier vid Malmö universitet. Klart att bakgrunden som socialdemokrat har enormt stor betydelse, säger Westerdahl. Han förstår logiken och språken i kommunhusen. Han är närmast en förutsättning skulle jag säga. En väldigt viktig del av marknaden för samhällsfastigheter handlar om att kunna övertyga en politiker att sälja. Mhm. Aha, en inside deripaska, känns det som, va? Lite grann. Med ett mycket och helt annat. Mycket större, men helt annat syfte än vad som har förespeglats. Och vad konstigt alltså.
Ja. SBB har finkammat svenska kommuner på så kallade samhällsfastigheter. Lokaler där välfärden äger rum. Alltså, men privatiseringen kritiseras alltså för att på sikt missgynna svenska skattebetalare. Men vad säger Battlian när han närmar sig en kommunchef då? Westerdahl föreställer sig att han, samtalet lyder ungefär så här. Kolla här, du får 57 miljoner på ett bräde. Jag har förstått att er äldreomsorg och skola har stora behov. Så vi kan hjälpa er med den engångskostnaden. Battlian säger nej, så arbetar SBB inte alls. Många kommuner har egna rådgivare, det är sällan som vi som försöker övertyga någon, säger han. Battlian är inte ensam om att ta ett kliv från politiken till fastighetsbranschen. I företaget Selhall som bygger nya fastigheter för bland annat äldrevården, tidigare moderata finansministern Anders Borg, styrelseordförande. Hoppla! Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Han kanske åker helikopter. Att ta en selfie med Anders Borg är inte samma sak som att göra en affär med Anders Borg alltså. Nej. Marknaden för samhällsfrågor har expanderat under samma tid som politikerna tagit plats i företagen. Under 2020 privatiserades samhällsfastigheter för drygt 5 miljarder kronor i Sverige. Det hänger inte ihop, säger Battlian. Nej. Det kan finnas folk som vill ta en selfie med Anders Borg, men ja, göra affärer alltså. Mm. Så där lättköpta är de inte, menar Battlian alltså. Ja, för detta politiker bidrar med kunskap i bolagen, säger Battlian, inte maktutövning. Mm. Om det handlar om makt så är det en allvarlig anklagelse, för då är det ju korruption, säger han. Men säger han nu att det här med Anders Borg är korruption alltså? Okej. Okay. Ja. Ja, jag vet inte. Det där är ju jättekonstigt helt enkelt. Faktiskt. Det är ju väldigt mycket märkligt. Undrar om det där är kanske planerat det här. På något vis. Kan det vara så? Kan det vara på något annat vis? Hur skulle det gå till? Mm. Polisstationer. Mm. Är det fler sådana här företag som har köpt polisstation? Är det rimligt då att tull och polis och sådana här grejer sitter i sån beroendeställning till enskilda nyttomaximeringsintressen? Eller av dem då? Nej, jag vet inte faktiskt. Jag tror det låter jättekonstigt. Alltså. Jag tycker det verkar jättekonstigt. Mm. Och som sagt, USS Kearsarge i Helsingfors där då. Jättemärklig bild. Precis som det var ett fängelsegaller. Mm. Det är nog som det är, ja. Och ja, det här med Kina och Ryssland i de här sammanhangen som ökar på sina relationer ordentligt alltså. Mm. Kina är Rysslands viktigaste handelspartner, och med tanke på ekonomins behov alltså, så kan energisporten till det här landet ökas på obestämd tid alltså. Behöver de västvärlden överhuvudtaget för att överleva? Nej, gör de inte. Så det är som det är helt enkelt. Jaha. Och ja. Det är klart, en terroristattack nu på en strategiskt avvägd plats, det kommer ju ingen klaga på i den djupa staten, så är det ju. Men frågan är, hur mycket har man motverkat den här utvecklingen? Har man aldrig inte tänkt på att det är liksom, och sen har man inte avlyssnat heller, och de är avlyssningssäkra. Har man, tänkt på dess integritet helt enkelt? Mm. Ja, det kan man ha. Det kan man ha. Och det här med Christopher Ray alltså, ja, det är lite speciellt alltså. FBI-chefen Christopher Ray har varnat för att terroristgrupper som Al-Qaida fortsätter att söka sätt att starta storskaliga attacker i USA och andra västländer. Trots Washingtons ansträngningar att så att säga, ja, eliminera organisationens högre ledning då. Och Ray talade till lagstiftare under en utfrågning i senatens rättsutskott på torsdagen och sa att förebyggande av terroristattacker förblir FBIs högsta prioritet alltså. Och det kan ju vara så att han har så att säga spelat dubbelt här, Ray alltså. Mm. För Durham skulle nog hört av sig alltså.
Om det inte vore så. Mm. Och det här har nog pågått hur länge som helst. Eller rätt sagt, det har pågått hur länge som helst. Så är det ju. Mm. Och planeringen är asgammal. Ja, ja, men nu är vi ju på den lite mer trevliga sidan av den här ekvationen alltså. Och trots de här varningarna då om det bestående hotet från utlandsbaserade grupper sa FBI-chefen att hemodlade våldsbejakande extremister för närvarande är det största terrorhotet i USA alltså. Jaha, mm-hmm. Hemodlade, ja. Är det AFA då eller? Till exempel. De är terroristklassade. Ja, jag vet inte alltså. Mm. Ja. Jaha, och det är det största terroristhotet, eller terrorhotet i USA. De, nämligen de som opererar ensamma eller i små celler. Den nationella säkerhetsapparaten har upprepade gånger varnat för lokal radikalism under de senaste åren och intensifierat sina periodiska hotvarningar under en rad covid-19-nedstängningar under 2020 och ännu mer efter upploppet vid US Capital då, 6 januari 2021 då. Ja, det verkar ju liksom verkar ju vara lite på spår det där helt enkelt med folkbildning. Det verkar helt enkelt funka. Jaha, och vad ska vi säga? Nederländerna är narkostat 2.0 på SVT. Och det här är ju liksom en rätt så speciell skrivning får man väl anse sådär. Och det låter ungefär så här då då. Ja, det är väldigt stark metaforisk analogi då. Den är snudd på taftologisk. Det skulle inte alls kunna vara något annat land och andra sammanhang uttaget. De enorma mängderna droger som kommer ut och in ur Nederländerna har skapat en parallell ekonomi som penetrerar hela det nederländska samhället. Det underminerar demokratin, säger Jan Strees, nederländska polisfackets ordförande. Strees, polisfackets ordförande, har i flera år hävdat att Nederländerna är en narkostat. Det vill säga att det finns en parallell ekonomi som konkurrerar med den officiella ekonomin. Det har lett till exempelvis högre priser på bostäder, att legala företag tas över av kriminella och att det tvättas pengar i mängder. Ja, tänk om det skulle vara så jävla illa så det var själva staten som var det korrumperade inslaget. Den djupa staten liksom. Nej, så kan det inte vara. Nej. Ja, jag kallar Nederländerna för en narkostat 2.0 eftersom drogerna pumpar in så mycket pengar i legala ekonomin så det tar över. Det underminerar demokratin men också ekonomin, säger Strees. Ja, bankernas pengar styr den ekonomin som kontrollerar politiken. Om det är samma gäng som dessutom håller på med det där, ja, vad blir det då då? Blir det fantastiskt. En av de största bankerna, Hollandse Koopman Bank förresten, by the way alltså, har det funnits några speciella ägare som vi här i Sverige kanske skulle uppfatta som anmärkningsvärda, rent av kända, bekanta helt enkelt. Alltså det var dem igen, ja. Jaha, det var ju på ett brutalt vis inre angelägenheter då också, eller var det frivilligt? Ja, men var det inte Alders Vibor, de här affärer till varje pris? Ja, de skrev någon artikel om att en gång ordnade de så judarna fick betala för sin egen gasning och ej år liksom. Ja, jag vet inte vad de menade där. Alltså, och sen var det några varianter med den där Raul också där. Jättekonstigt. Mm, konstigt som fan alltså. Ja. Ytterligare en konsekvens är att allt fler hotas, pressas eller utnyttjas av kriminella. Allt från lokalpolitiker, företagare, tjänstemän, journalister och advokater. Vänta nu, ska vi säga här. Lokalpolitiker, företagare, vinstmaximerare alltså, tjänstemän, byråkrater alltså, journalister, opinionsbildare alltså, och advokater, ja, vad ska man säga? Moralhoror, då då? Det är väl enklast. Ja. Ett exempel på händelserna kring den så kallade Marengo-rättegången där 17 personer ur den så kallade mockromaffian stod åtalade för 6 mord och flertalet mordförsök. Kronvinnet i rättegången attackerade på så vis att hans bror mördades, hans advokat mördades och till sist även den journalist som hjälpte honom när advokaten hade dött. Skulle väl aldrig ha gällt en advokat? Har väl aldrig hänt här? De advokater som har faktiskt gjort någonting för något annat än sin egen vinstmaximeringsskull, de har det inte alltid haft så lätt kan vi säga.
Så kan man säga. En del har fått, till och med fått vattenskotrar i huvudet och dött. Ja, mordet på den kände krimjournalisten Peter R. De Vries har fått landets krimjournalister att bli mer försiktiga. Att nu namnge en brottsling är något som kan få konsekvenser, menar mångårig journalisten Jens Oldekalte. När en journalist namnpublicerar en brottsling så börjar skiten för dem med rättssamhälle, med polisen, med andra brottslingar. De vill bara tjäna sina miljoner och göra sin business i tystnad, säger Jens Oldekalte. Åklagare och advokater som jobbar med rättsprocesser mot grovt kriminella nu för tiden, ofta polisbeskyddade. Även vissa journalister som levt under hot. Jens Oldekalte har ännu inte behövt någon skydd, men han hoppas att han aldrig hamnar där ändå. Alltså, Men den allt brutalare kriminella miljön har fått honom att fundera över sitt jobb. Är det värt att dö för det? Vill jag att mina barn ska växa upp utan en pappa? Vill jag att mina barn ska växa upp i narkostat? Det är sådana saker som jag funderar över. Ja, man får väl göra vad man kan för att det inte ska bli så då kanske. Kan det vara något? Gömma sig verkar inte vara modellen, för det kommer inte fungera. Faktiskt. Den gamla världen krymper som en pysande ballong alltså. Ja, kära ni, det är ta med fan rätt så speciellt alltså. Och inte blir det mindre speciellt när det är till allmän beskådan nu också. Vi undrar vid ordblick då om ens någonting med amerikanska val då kommer att påverka den inrikespolitiska situationen opinionsbildningsmässigt även i moder Sveas sköte eller livmoder. När Dick Cheney, som ja, är känd för lite olika saker, väljer att ta till orda. Och han är bland annat känd för att ha ljugit om den, för den amerikanska allmänheten om massförstörelsevapen i Irak och irakiska kopplingar till 9-11 som ledde till Irakkriget. Detta destruktiva debacle då dödade tusentals amerikanska soldater och skadade tusentals fler och dödade tiotusentals irakier. Kriget kostade också den amerikanska statskassan biljoner dollar. Men Dick Cheneys kompisar i militärindustriella komplexet klarade sig ganska bra alltså. Otippat. På torsdagen släppte Dick Cheney en kampanjannons för sin lilla flicka. Ni vet, alltså hon Liz där, så nu vet vi var Liz har fått sin gåva att ljuga alltså. Dick Cheney säger så här nämligen, att i vår nations 246-åriga historia har aldrig funnits en individ som är ett större hot mot vår republik än Donald Trump. Jaha, Cheney fortsätter med att säga hur stolt han är över flickan Liz. Och han säger att primärvalet i Wyoming kan inte komma snart nog alltså. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Man kanske inte ser. Örnarna kommer alltså. Nu är det panik på den djupa statens avbytarbänk alltså. Och nu kommer örnarna. Metaforiskt, om vi tittar på sagan om ringen då. Även om resultaten tog längre tid än de borde, levererade Arizona-borna som har glömt av etablissemanget just en, som har glömts av etablissemanget just en politisk jordbävning. Min motståndare Katie Hobbs hade ett jobb i ledningen där och det var säkerställt ett effektivt bearbetat val alltså. Hon misslyckades spektakulärt och ville ändå, ja, precis som alla andra misslyckade etablissemangspolitiker nu, ha en befordran alltså. Arizona har precis skickat ett tydligt budskap. Vår start är klar med misslyckade politiker som Katie Hobbs. Detta är mer än ett val. Det är en vacker rörelse av så många människor i vår vackra delstat att äntligen sätta Arizona först. Vårt förnyade republikanska parti, ja, det går nu samman alltså, eller drar sig ihop för att kämpa för en ljusare och mer välmående framtid för alla Arizona-bor. Vi kommer att stoppa skolor från att indoktrinera våra barn, stoppa statliga byråkrater från att lägga ner våra företag och försörjning. Vi kommer att få bort våra hemlösa från gatan, investera i våra familjer och skydda livskvaliteten i våra stadsdelar. Vi kommer att sätta stopp för fentanyl, människohandel och droger som strömmar in över våra öppna gräns. Från och med ikväll kämpar vi för att besegra de radikala och korrupta, inkompetenta demokraterna och lägga vår regering tillbaka i händerna på det stora folket i Arizona. Ja, vad ska man säga? Carrie Lake, grattis.
Vackert så alltså. Det är ju en vattendelare som heter duga naturligtvis. Och ja, vad ska vi säga? Ja, man kan väl säga att Rysslands försvarsminister säger att den amerikanska regeringen kan vara inblandad i uppkomsten av covid. Det är inte heller så lyckat kanske. Det kan ju bli lite dåligt faktiskt om det framkommer att det är så alltså. Och det här med apkopporna, USA känner sig föranledda nu att deklarera att det är hälsokris alltså. Mm. I princip undantagstillstånd av apkoppor. Mm. Ja, jag vet inte. Det där är ju liksom, kommer det här fram, då blir det ju lite livat helt enkelt. Ja. Och jag vet inte, som sagt, det är speciellt. Det är mycket speciella tider nu. Och så klarar du smällen när ekonomin kraschar. Ja, inte om, utan när. Jag vet inte, de kanske förbereder sig för något där, på något vis. Jag vet inte. Det är speciellt alltså. Och ja, det här med lågkonjunktur och räntehöjningar på centralbanker. Okej. Vi höjer räntan så minskar räntekostnaden i ekonomin. För det är inget problem. Trots att bankerna gör historiskt höga vinster till historiskt låga räntenivåer. Mm. Så räntekostnaden är inget problem. Det går bättre att höja räntan så blir kostnaden mindre. Eller? Ja, ni hör ju själva här alltså. Det är rekordhöjning på räntan och så vidare. Och som sagt, det här med ja, varorna i matbutiken där alltså. Kan de vara för dyra? Kan det vara så att vi betalar för mycket för vissa varor i matbutikerna? Dagens Nyheter. Konkurrensverket vet inte. Men nu vill myndigheterna ha vassare verktyg för att följa prisuppgångarna i mathandeln. Vi ser ett behov av ytterligare verktyg för att jobba närmare de här marknaderna, säger Martin Mandorf, enhetschef för marknadsmissbruk på Konkurrensverket. De verkar ha jobbat hårt tidigare. Eller? Eller kanske inte då? Nej. Ja. I Norge jobbar konkurrensmyndigheten på ett nytt sätt för att hindra bristande konkurrens. Hauge, just det. Birkeland. Kärnkraft, ABB, Israel, FN. Men ingenting sitter ihop. Nej, det gör ju inte det. Det är bara som... Det är bara att konstatera. Det är fantastiskt. Det är helt fantastiskt. Ja, och Ron DeSantis där, han sparkar då, ja, statsåklagaren. För yvig frisvängning kan vi väl säga. Och ja, det handlar mest om transgender och operationer och såna här grejer. Och jag vet inte, det är ju liksom, det är som det är. Och näringslivsnästan om elkrisen kan bli som Indien. Sundsvall alltså. Igen. Alltid detta Sundsvall. Ja, fantastisk stad på många sätt. Andra sätt lite mindre. Något mindre i alla fall. Men det tar sig även där alltså. Det är helt otroligt att se utvecklingen i det här. Faktiskt. Och ja, det går så jävla mycket bättre nu än vad det någonsin har gjort. Och det är jag så jävla glad och tacksam för. Och ni spelar en så stor roll i det här. Så ni anar inte helt enkelt. Det pågår alltså en hel del kommunikation och arbete bakom hela tiden i det här. Det var ju inte bara allmänt frånvarande mellan varandra, men vi måste vara frånvarande. Och ja, som sagt, ni ska ha det allra största av takt. Och nu står vi så att säga inför den stora händelseutvecklingen, faktiskt.
Och Ukraina vill ha en ny global säkerhetsarkitektur. Och jag är inte säker på att det är vad den djupa staten önskar sig. Mm. Underrättelsetjänstkollektivet och NATO. Ja, blir naturligtvis jättelyckliga. Men det är inte planerat. Det får man ju faktiskt ha klart för sig. Ja, det är som det är helt enkelt. Och det är mycket, mycket, mycket speciellt. Och undan går det. Och ni är främst i de här sammanhangen. På hela planeten. Det finns ingen breddmassa. Eller massa som ser ut så här med den spetsen. Det är ju liksom... Det är ljusår i skillnaden alltså. Sådär. Och i kommunikationen med andra länder i de här sammanhangen så kan vi ju liksom säga att... Då är det inte lika dåligt att vara svensk om man säger som så. Det är det inte. Det är det inte. Att sitta och spela in sådana här mys för fyra liksom. Nej, det känns som det kan anstå helt enkelt. Då får man hitta på något annat sätt istället. Men i alla fall, det är otroligt mycket bättre och ni är otroligt duktiga och helt fantastiskt bra på att kommunicera ut det här som ni förstår allt mer av hela tiden. Man har röstat i senaten i USA då och 95 mot 1 att lägga till Finland och Sverige till NATO. Och ja, man kan väl säga, det är speciellt alltså. Och... Ja, Maricopa där, valfusk, konstaterat, ja, mavbröt. Det är mycket fantastiskt nu alltså. Och som sagt, Östersjöns roll kan vara avgörande för klimatet. Vi har pratat om regleringen av älvarna i en evighet alltså. Ja. Och Marviken kommer upp. Ja, och de här figurerna som köpte Marviken kommer också komma upp. Mm. Var det stacklat det där redan från början? Det var det egentligen. Mm. Hon moderathoppan där ville inte ha någonting på Marviken där. Var inte det ungefär som Ågesta egentligen? Var inte det avsett för? Var inte det som verksamhet där det är små modulära reaktorer? Jag vet inte. Det är fantastiskt alltså. Det är fantastiskt. Och ja, det har väl... En tendens att bli så dramatiskt som det bara kan. Och Sverige säljer norsk el dyrt. Och där har vi den här Hagen heter han. De heter ofta H-grejer de här. Mm. Han med donnan där som försvann. Mm. För de har inga nordsydliga transporter. Vem kan ha kommit på det? Kan de vara beroende av ABBs styrsystem de här? Eller? Ja, ni vet ju själva, alltså det här är ju bara liksom, det är som det är nu alltså. Det blir bara allt mer tydligt, det finns liksom inte så mycket kvar att säga alltså. Nu på en lägre nivå som inte är så strategisk och så vidare, ja, då är det ju som det är alltså. Och ja, man får ju säga samma sak och det gör Magdalena också, som sagt, vi vet inte riktigt hur vi ska ta det där med Magdalena. Kan hon verkligen vara så dålig? Så ja, det kan hon alldeles säkert vara. Så det är, ja, det är som det är kort sagt. Och man kan äta Wallenberg till middag då. Och med det, kära vänner, så vill jag påstå att vi har kommit så här långt i alla fall den här veckan. Och som sagt, fredagen är ju inte sluten alltså. Och det är fantastiskt. Återigen, det största av tack för allt ni gör alltså. Verkligen tack för att gå på Swish och Patreon. Att ni fördjupar er och utvecklas på karlnorberg.se. Att ni hakar på telegramtjänsten. Att ni sprider och delar under poddarna. Inte minst Free People's Movement på engelska. Amerikanerna. Ja visst, alltså, nu, men det är ändå en stund sedan vi hade gjort den där bilden liksom, och det var inte liksom, vi gjorde inte den på en gång när vi kom på det där liksom. Nej, så var det inte. Ja, det är lite tid, det är lite upparbetningstid, men det är praktiskt att upptäcka att man ligger 100 år före sin tid, och då kan man komma på så här, jag tror jag ska se till att jag inte ligger lika långt före min tid alltså. Det finns det två sätt. Va? Antingen drogar man ner sig totalt helt enkelt. Eller också får man sätta fart i andra änden och försöka få de andra med sig då.
Det är de två option man har. Och med det så kan vi väl säga att vi har gjort det här, så hörs vi absolut senast måndag då. Hoppas jag. Och annars hörs vi ju antingen ikväll, imorgon eller söndag då. Sådär. Och i övrigt så vill jag tillönska er en fantastiskt trevlig helg. Hej.